Carola Häggkvist är kanske Sveriges största slagerartist. Stjärnans stora genombrott kom 1983 när hon endast var 16 år gammal. Då vann Carola hela Melodifestivalen med bidraget Främling, som än idag går varmt i högtalare runt om i landet. Senare släppte hon även låtarna Fångad av en stormvind, Säg mig, Evighet, jag listan är lång. Men Carola är inte bara en av Sveriges allra folkkäraste artister, hon är även mamma. De sportintresserade läsare känner säkerligen igen Carolas äldsta son, Amadeus Sögård. Han spelar nämligen fotboll i IFK Norrköping i allsvenskan. Carola fick sonen ihop med Runar Sögård, 26, under deras äktenskap som varade i tio år. Men år 2000 skulle makarna gå skilda vägar. Nio år senare skulle Carola bli mamma igen då hon adopterade dottern Zoe som ensamstående. Och nu kommer sångerskan med ett glädjande besked, hon har blivit mamma för tredje gången då familjen har fått en tillökning i form av små kattungar. Carola visade upp lyckan genom en bild på sin Instagram, där en av kattungarna har ett fläck i form av ett hjärta. Så kom livet till oss med formation av ett hjärta. Vi fick kattungar i veckan, och en med ett så vackert tydligt hjärtecken. Så fint, skrev Carola. En av de fyra kattungarna gick tyvärr bort trots försöken att rädda kissen. En liten unge klarade vi dock inte trots akut resa till veterinär och kejsarsnitt på Lucia, skrev Carola på Instagram. Hon fortsätter, men nu gosar de tre vid mamman och allt blev väldigt hastigt, så som livet kan te sig mellan alla våra inplanerade möten och uppdrag. Vackert att då se på lilla vita kattungen med hjärtat och sina svarta syskon bredvid sig. Även Carolas dotter Zoe kunde glädjas över de nya familjemedlemmarna. Zoe är jätteglad och vill behålla åtminstone ett kattunge. Men det får vi fundera nogsamt på då Sankta också blivit på smällen. Carola avslutar med en hälsning till följarna och ett tack till djursjukhuset som hjälpte henne. Önskar dig en omsorgsfull helg på många sätt till dig. Du är så värdefull. Finns ingen som dig. Kram se tack till fina personalen på Väsby djursjukhus. Kattungar är något som Carolas följare verkligen kunde glädjas över att se. Det visade de tydligt genom kommentarer under bilden. Katten med hjärta, så ljuvligt. Grattis till kattungar, skriver Shirley Clamp. Så underbara och otroligt med den lilla med hjärtat i pälsen, så Heggis Inspired, skriver en annan följare. Livet är så värdefullt. Tacksamhet och glädje för din omtanke för dina medmänniskor och djur såklart, kommenterar en tredje.